God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Klockan är tidigt ska jag säga er. Klockan är 04:48. Jag är uppe med tuppel. För att jag ska till Stockholm på en snabb visit för jobb. Och ni ska få hänga med för att det här är något väldans roligt. Det ska fotas ett poddomslag. Jajamän, ni hörde rätt. It's time for me to give birth to a podcast. Och inte med vem som helst. Nej. Utan Ofelia och jag ska starta podd. Alltså det här är så sjukt, det är så sjukt. Så det här är någonting vi har hållit på med i görningen i bakgrunden ett tag, väldigt länge nu faktiskt. Det tar lång tid att dra igång. Så idag så ska jag helt enkelt upp till Stockholm för att fota poddomslag. Carl, han sa ju någonting till mig som bara stressar upp mig som pissen alltså. Innan jag åkte, för jag höll på och packade det sista. Och han bara, alltså... Jag trodde jag var lite, du måste nog vara lite stressad. För det, mind you, det var han som hjälpte mig att planera igår när jag skulle åka och sånt där. Han bara, du måste nog vara lite stressad. För att jag kom på att du har ju incheckat bagage. Så att du får nog skynda dig innan de stänger. Och jag bara, hur kan du göra det här mot mig? Hur kan du göra det här mot mig? Alltså jag blev så stressad. Så att nu är jag så här, mot flygplatsen. Alltså tänk om de har stängt bagageinlämningen när jag kommer. På att jag tror att jag har glömt laddare till kameran också. Så att jag tror bara jag har det här batteriet. För jag laddade upp två batterier. Jag vet inte, jag kan inte garantera om jag har med mig ett extra batteri. Så att I think we're screwed. What a day, what a day. Woohoo. Det var full rulle nu här sen jag kom fram. Drog direkt till frukostmöte. Blev uppmött på stationen. Så vi var på frukostmöte och nu har jag kommit till spraykontoret. Och titta vad man blir bemött av. Vilken liten vovsing. Det fanns ju någon sån här jättesöt brun valp här förra gången jag var här. Har hon? Åh. Men du är ju så söt. Köpte en Pepsi på vägen. Alltså man är lite sliten här nu. Man har varit uppe länge. Klockan är inte ens mycket. Den är 10. Strax efter 10. Ofelia är på väg hit. Och jag ska sätta mig och sminka mig. Because I need to do something about this, you know. Innan vi ska plåta. Ja. Nej, så jag är company med bossing här. Jag ska sminka oss. Look who has arrived. Oh, kolla vovan där under bordet. Alltså, den vill verkligen inte ens hälsa. Bara för det så gick den hälsa. Mm. Nej, jag vill hälsa nu. Mm. Så söt. Den verkligen följer oss. Nu bara flyttar vi bord här för att jag ska locka mitt hår. Nice stol, hör du? Ja, då är det vi som blir med podd. Ja. Hur känns det, Ofelia? Spännande. Ja. Mm. Alltså vi har haft det här i görningen ett tag nu. Alltså sen alltså egentligen typ början av året. Men sen så har jag bangat flera gånger. Jag har fått panik. Och jag bara, hallå? jag blir så ibland när det är något så här stort steg man ska ta. Jag börjar få panik. Men sen har vi tagit upp det igen och sen bara, jo men nu kör vi. Så att nu har det varit ihärdigt ett tag som vi har hållit på med det här. Och idag då så ska vi fota poddomslag. Det är helt sjukt. Ja, jag sa det till mina kollegor på frukosten. Bara så här, det är typ bring my bestie to work day.
också jag som gick fel först. Jag bara, jag tror jag är utanför. Och så har jag slagit in fel adress och står liksom 200 meter bort. Och så här, hej då. Och ni står och letar efter mig. Alltså. Vi är så säkert på det här. Mm. Det är lite svårt, ni får ha utkik. Men, för det är liksom inget så här bestämt när det släpps. Men vi snackar några veckor. Mm. Gör vi. Det är snart. Ja. Mm. Och jag tycker att det blir så kul för att, jag menar, vi lever ju ändå lika liv men även också olika liv. Med tanke på att så här, jag håller ju på med så här influencing och du håller på och pluggar till gymnasielärare filosofi. Och jag bara, nej, så det blir alltså, ett kul, vad säger man? Det blir en kul kontrast. Kombo, eller? Ja, men verkligen kul kombo. Mm. Och alltså, ända sedan Ophelia flyttade till Uppsala så har vi haft våra söndags FaceTime, så att detta blir typ ett extra, det blir lite sån söndags FaceTime samtal, det är väl lite det podden blir typ, att man sitter och tjatar kompisar liksom. Det är väldigt spännande. Så att today is content day. Så du får vara content manager, helt enkelt. Alltså verkligen. Och jag är så, ja. Ja, oh, herregud. Bra idé. Är det nu du kommer börja posta mer på Instagram? Kanske. Men det är ingen jag som försöker få henne att posta mer på Instagram. Och så tog hon bort TikTok för ett tag sedan. Ja, men jag, hallå, alltså snälla berätta för mig att du inte är beroende av TikTok. Alltså jag, nu har jag faktiskt inte varit inne, jag har blivit bättre, det är för att jag läser så mycket så det hinner jag typ inte. Men det är ju lätt att man hamnar där och scrollar, så ja. du är the better of us. Ja, men så sitter jag med Instagram Reels istället. Ja, det är alltså. Det är det, hon sitter på Instagram typ Reels. Bara, alltså det är ju snälla. Det är TikTok fast bara sämre algoritm. Ja. Fast det är typ bra för att då blir jag ju inte beroende för att jag är såhär bara, what, alltså vad i hela helvete. Vad är det jag sitter alltså, och kollar på? Det känns så funderande att lägga upp på Instagram. För varje gång jag lade upp en selfie häromdagen. Och då var det typ så tre som avföljde mig. Nej. Jo, det är sant. Så att jag tror jag ska sluta med det. Alltså, det är roligt att Carl, han sa det här häromdagen. Gud, det är nästan som att jag sitter och poddar här just nu. Jag får lite sån vibe. Nej, men alltså han bara, alltså lite såhär, varför, jag tappar så mycket följare. Alltså varje gång jag gick på Instagram, det var mindre och mindre följare. Nej, men jag bara såhär, men lägger du alltså upp någonting? Han bara nej. Nej, men skillnaden mellan mig och Carl är att jag lägger upp och ändå så avföljer folk. Eller därför avföljer folk. Jag bara såhär, åh helvete, alltså får upp en selfie och bara, what the fuck? Nej. Men det är någon sån här konstig spärr nu på Instagram att folk kan typ inte skicka till mig på DM. Om inte? Jag inte följer. Va? Det var jättekonstigt. Det var jättepinsamt för en kursare till mig som hade börjat följa mig och jag hade liksom inte fattat att det var hon så jag följde inte tillbaks. Och hon bara, hej, jag har försökt skicka till dig på DM. Men gud. Och jag var så, va? Oj. Och då så visade hon och då, alltså, ja, det ser ut som jag var så himla känd. Att det var så här, du kan inte skicka meddelanden till den här personen. Men va? Den inte följer tillbaks. Ja, jag vet inte. Men är inte det någon inställning då, det får du kolla. Ja, men jag vet inte hur man gör. Men gå in på inställningar och säg typ såhär meddelanden. Jag vet inte hur man gör. Ja, nej men nu så ska jag i alla fall locka klart mitt lilla her. Här kommer backdropen. Nu händer grejer här. Nu ser man ens, oh my god, I told you. Vilken ljus, alltså. I think I met Jesus. I can feel his presence. Gud vad sjukt, prata nu lite i telefon. Hello. Well, hello. How doing? Hi girly, I'm bestie. Hi girly pop. Hi girly pop. Nu har vi precis fått det klart. Mm. Vi har precis filmat massa TikToks. Yeah. Ska se vad klockan är. Den är 13:13. And we are officially done. Ja, alltså det gick typ ändå ganska snabbt. Ja. Så fin. Effektiva. Ja, men eller hur? Alltså jag tyckte det var skitbra. Ja, det blev skitbra. Alltså jag är så taggad på att se de olika varianterna. För vi tog ju massa olika varianter och vinklar och sånt här. Så att det ska bli skitkul att se när de har redigerat ihop detta. Men vad tyckte du? Var det kul? Ja, men det var, alltså jag har ju aldrig varit plåtad liksom, så jag var så alltså typ, de var så här, gör så här och jag bara, okej. <okay. laughs> Men det var jättebra, jag tyckte, alltså du hade så bra expressions, bara så här, oh my god.
Alltså verkligen. Nej, så att nu så ska vi packa ihop. Jag har ju massa grejer som jag måste packa ihop och resa ska hej och ja. Vi skulle köpa mat och vi ville hitta Hawaii Poke, men vi hittade inte den, så vi verkligen letade. Jag vet inte om den har stängt ner. Men nu hittar vi något annat ställe. Vad heter det? Jag vet inte. Wiggo. Viggo. Nej, var det inte den här? Ja, vilken var det? Den andra. Ichaicha. Ichaicha. Ja, den var det. Ichaicha var det. Och så är det sån här bowls typ med ris. Kyckling tog jag. Någon sås. Ja, jag tog med lax och ja, ris och sås. Ja, väldigt nice. Så nu, synd att de inte hade avokado. Jag var ju väldigt sugen på avokado. Mm. Men det ser gott ut. Ja, det ser gott ut. Så nu ska vi äta, det tar 30 minuter till tåget kommer. Så då passar vi på att äta lite. Klockan är snart 5:30 och vi kom väl hit till Uppsala i, ja. När kom vi hit? När kom vi fram? 4 någonting. Så har vi chillat. Jag har fått titta, för de har ju flyttat sen jag sist var här. Till en, vad blir, är det en 2,5 eller är det en 3? Vad klassas det som? 2,5 tror jag. 2. Ja. Så har de liksom ett separat sovrum nu. Alltså det är asnice. Och sen nu spontant här så gick vi och hämtade en soffa. Som du hittar på Marketplace. Så nu är det lite kaos här. Här är gamla soffan. Men alltså kolla vad vi har släpat hit. Så fin. Ska jag kolla på det här. Jättefint ju. Ja. Kommer bli asbra när det där försvinner. Jättenice. Så att nu ska vi alltså avnjuta. Ja, vi ska fira. Avnjuta litet glasvitt. Bredden batter. Ja, skål för det här. Alltså du kämpar på bra idag. Fotografering. Nej, men alltså, soffa. Har burit soffa och gått upp 4:30. Och jag har bara varit här. Det var så mysig. Mm. Ah, nu mår man. Ja, nu mår man. Gud, vad är detta? Vad är det för eran? Ni gjorde någon vinkväll, va? Ja, precis. Bread and butter heter det. Bread and butter. Mm. Den känns lite smörig. Eller hur? Jag tyckte det var jättegott. Ja, väldigt gott faktiskt. Det luktar typ kokos. Ja, det gör det. Mm. Kul grej. Och så här gör vinprovning. Men det får vi göra någon gång. Det får vi göra. Mm. Gud, vi kan, då blir man full. Ja, fast vi blev inte så fulla, för vi hade typ gjort alltså lite smårätter. Mm, smårätter. Mm. Så ser ni. Jag har en pant på den här. Är det pant på vinet? Det är så trevligt. Hemmagjort, hemmagjort, hemmagjort. Verkligen. Nu hörni, så är det dagen efter. Vi kollade på spökjakt igår och myste, drack vin och middag ihop och sådär, hade det mysigt. Sen var vi ju lite trötta också efter den långa dagen i Stockholm och sådär, och jag var sliten, jag hade varit uppe sedan 04:30. Men alltså, ja. Så att sen nu idag har jag bara varit på väg hem helt enkelt. Och har nu landat. Och jag sitter nu i bilen på väg in till stan. Hem då helt enkelt. Jag har bara varit på resande fot idag. Klockan är 4 nu. Nej, men jag har haft det verkligen jättekul. Och jag är så otroligt taggad på det här nu med podd. Det känns verkligen som att det är så här ett nytt kapitel. Eller inte ett kapitel. Jag ska inte avsluta ett annat kapitel. Utan det är en tillgång. Eller vad säger man. En extra grej som kommer in i mitt yrke då liksom. Och det är jag ju väldigt spänd och nervös över. De jag jobbar med på Splay har ju liksom pushat mig och försökt få mig att starta podd i jättemånga år. Alltså säkert de fyra senaste åren har de försökt pitcha in mig på det. Men jag, ja, det har väl inte känts rätt, och jag vill hitta den rätta att göra det med liksom. Och sen var det jag och Fjärna som bara kom på det, bara, borde vi inte? Borde vi inte? Alltså jag menar, hon är min bästa kompis sen typ 4,5 år tillbaka. Och det känns bara klockrent att göra det med henne. Så det ska bli superkul. Och sen är det också det så att det här, vi vet ju inte hur det kommer gå, om det kommer vara någonting som passar oss. Alltså det vet man ju inte förrän man har provat. Så vi försöker verkligen gå in med den inställningen så att, men vi provar och så ser vi vart vi hamnar. Och känner vi liksom att nej, men det här är ingenting för oss, nej men då gör vi inte det. Det ska bara vara roligt. Men jag är väldigt taggad, jag hoppas också att ni är skittaggade på det här. Det känns ändå som att det blir ett litet annat forum att fortsätta typ lära känna mig. Att man kan
prata under längre tid om viktiga ämnen om man vill det, eller lättsamma ämnen, alltså vad vi gör och vad jag gör och hon gör, alltså fattar ni, alltså att det blir ett space där man kan prata längre om grejer liksom, förstår ni vad jag menar? Jag hoppas verkligen att ni är lika taggade på det här som vi är och att ni kommer vilja följa. Men ni får verkligen såhär bear with us med typ tekniken i de första avsnitten, för att det är ett helt nytt format för mig att spela in. Jag är van att spela in alltså video så här liksom, och att spela in ljud är något helt nytt för mig. Så att det kommer ta lite tid att komma in i det, hur man spelar in på bästa sätt och att ljudet ska bli bra. Så, här, så att ni får ha överseende med oss när det kommer till det. Sånt där tar tid liksom att få in knycken med. Men jag hoppas att ni är lika taggade som vi är på det här. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Ta supergärna och kommentera, är ni taggade, gillar den här videon. Så ja, hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Och håll utkik på Instagram och sociala medier när podden släpps. Bye!